Plot. Ett. Två. Kör. Storväg då i V5:ans fjärde avdelning. Mycket startsnabbare, nummer 6 år. Bitt som enkelt tar ledningen från sitt springspår. Utifrån kommer 7 Lapella Star. I ryggledaren 1. Nu kan du med. Andra utvändigt 4. Tepaskan galopp för 2 öna Sonja. Strax mitt i första kurvan. Nummer 7 Lapella Star fortsätter framåt i andra spår. Diskvalificerad. Nummer 2. Önja Sonja. Johnny takter. Där skift ur den första svängen. 7 Lapella Star ledningen följd av 6 Orbit galoppare varit för 4 Atapascan. Som tredje följer nummer 1 Du kan du med på innerspår halvvarvet 19,3. Fjärde invändigt nummer 8 Hot Cookie framåt via tredje spår 10 Zipper Rich. Nummer 10 Zipper Rich landar nu först i andra spår, andra utvändigt då för 3 Television men bakom sig i tredje utvändigt har 9 Kipling Face. Allra sist i fältet 12 Picoball. Meter kvar till mål med nummer 7 Lapella Star i ledningen som strax kommer för passering 1000 meter varvet på kilometertiden 18,9. Ut på slutrundan då med nummer 7 Lapella Star i ledningen utvändigt. Det finns 10 Zipper Rich, ryggledaren 6 Orbit, andra utvändigt 3 Television Man, tredje invändigt 1 Du kan du med, fjärde invändigt för nummer 8 Hot Cookie. Som går ut som tredje häst i andra spår fram i fjärde invändigt. Nummer 4 Tapascan spår också. Nummer 1 Du kan det med ut i andra spår. Som 2 i andra spår. Attack i tredje kommer från kön. Det är nummer 9. Diskvalificerad. Nummer 6 Orbit. Magnus Jakobsson. Meter gick på 17,8. 7 Lapella Star under press av 3 Television Man. Fortsatt i tredje spår 9 Kipling Face. Med från kön också nummer 12 Picoball. Det är nummer 7 Lapella Star som leder med 400 meter kvar till mål. Har på utsidan 3 Television men fortsatt i tredje nummer 9 Kipling Face. Där bakom i spåren 12 Picoball. Kommer 12 Picoball i fjärde spår vid upploppets början. 7 Lapella Star leder 3 Television men utvändigt där kommer 9 Kipling Face och kopplar lite grepp längre ut 12 Picoball. Det är nummer 3 Television Man som har nummer 9 Kipling Face som har ett litet grepp på 7 Lapella Star här kort för mål. 9 Kipling Face. Resultat lopp 7, V4 i Klandia fastigheters lopp här segrade nummer 9 Kipling Face och Kenneth Hallstad. 2 blev 7 Lapella Star och Kjell Svanstedt, 3 nummer 10 Zipper Rich Björn Bok.
Ordningsföljd 9, 7, 10. Segrande Kipling Pacer uppfödde utav Gunther Cortini och Anna Svensson, ägd av Stallbunden, tränande av Rolf Almqvist och körd av Kelly Augstad. Vi har hela kretsen kring Kipling Pace i vinnarcirkeln. Dags för prisutdelning. Varsågod. Kenneth Augstad vinner Eklandias lopp med Kipling Pace. Gratulerar! Tusen tack. Hur var det här? Först och främst är jag glad för det första gången jag hört felfritt med honom. Är han väldigt svårkörd? Han var det i början, men nu var det en helt annan lätt. Det är någon månader sedan jag kört nu och han har utvecklats enormt. Jag har ju sett Thomas ha vunnit med honom, så nej, han var bra. Vad är liksom han har utvecklat som gör att han fallit? Nej, han har väl blivit starkare. Det är ju en jättestor häst och han har väl behövt loppen och så. Ja, med loppen har fått ju starkare han blivit och mer stabilt. Hur upplever du det här loppet? Jag tänkte bara på kvar om jag skulle komma till mål eller inte, för det var han så otroligt trög. Men sen ryckte jag tusen och sen körde jag på här en 2800 kvar och ja, det blev riktigt bra. Det känns som en häst som man sitter rätt lugn in på upploppet. Man sitter rätt lugn för att veta hästen gör ganska sikt. Ja, och han har en liten svaghet runt sista sväng. Han bryter ner lite in i grann där och ja, jag satt runt ut svängen och jag vet att han går till mål så ja, jag litar på hästen. Grattis! Tack så bra! Gratulerar Rolf! Tack så bra! Det var ett tag som man såg det här. Ja, det var med denna hästen sist jag var här. Men han fortsätter att utvecklas. Hade du på känn att han skulle vinna ändå? Jag hade det. Normalt sett så straffar den här hästen aldrig så rikt med pengar. Han kommer ju innan året till slut och förmodligen ha en bra bit över en halv miljon. Och till nästa år. Riktigt. Nu ska du ju få en riktigt snabb dag. Ja, vi tränar på det nu och får en liten. Sist efter bilen så öppnar han 13. Så 3 sekunder till sen är han med. Hela vägen in. Ja. Grattis. Tack så mycket. Rolf Almqvist, han tränar den snygga hästen Kipling Face som vill med Kenneth Haugstad. Segregering lopp 7 V4 Eklandia fastigheter stopp. Här kommer Kipling Pace, tränad av Rolf Almqvist och körd av Kenneth Haugstad. Siffror lopp 7, här segrade